rullar. Januaris låt, hur känns det här? Ofattbart faktiskt. Det var så otroligt starka låtar som var med i kategorin. 10 stycken jävligt starka. Jag var nöjd med att liksom få komma hit och sjunga och uppträda. Jag förväntade mig inte att vinna alls. Jag vågade inte hoppas på det. Jag är en sån där som håller alltid väldigt, väldigt, väldigt låga förhoppningar. Även om jag ska gå på bio. För att jag vill bli överraskad liksom. Och jag blev jävligt överraskad ikväll. Riktigt överraskad. Och den gruppen som jag glömt att tacka, det är fansen. Jag stod där uppe och bara babbla och sa inte. För det här priset, alltså, det är bara bestämt av folk som röstar. Så det är ni som har gjort det här priset, inte jag. Så tack snälla. Och när Måns och Sara Larsson är med i samma kategori och inte vinner, då vet man att man har jävligt fina fans. Alltså, så miljoner tack, det här är ert pris. Tack, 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 tack. Ser du det här priset som ett tecken på att du kanske ska sjunga på svenska? Absolut, men det insåg jag för ungefär 4 år sedan. Och sen har det varit en lång process av att skriva klart allt. Och nu håller jag på att skriva klart min andra svenska platta. Och har även börjat skriva musik igen till andra artister som låtskrivare. Så det känns skitkul att börja utforska mer min producent Ådra som jag har. Tycker det är kul. Musik är roligt igen på nytt. Du pratade en del om dina föräldrar i tacktal. Vad har de betytt för dig under den här resan? Alltså, att växa upp på Söder på 80-talet med en ekonomisk rävsax satte sina spår. På något sätt har man lärt sig att värdesätta alla gåvor man får i livet. Varje dag är en gåva. Och jag tror att vi i Sverige som mår relativt bra tar det väldigt mycket för givet. Så att jag känner att det är viktigt att dels inspirera andra som har samma nysvenska bakgrund som jag. Att det går, trots att man har 2 blatta föräldrar, att få stå på Grammys, uppträda eller få följa sin dröm. Så jag vill bara, jag måste tacka dem och så vill jag inspirera andra att fortsätta sina drömmar. Avslutningsvis bara, vad betyder den här Grammys för dig? Den här Grammysen betyder Att dör för dig, som en låt som handlar om vänskap, behövs. Jag tror folk där ute kände, både jag och Sebastian som skrev den här låten, kände för varandra. För jag skulle verkligen ta en kula för Sebastian, men jag vet att han skulle ta en kula för mig. Så att jag tackar alla som har känt den kärleken som kom från den här låten. Så tack. Stort grattis.